Vill du någonting att dricka så länge? Ett glas alkoholfritt vin, tack. Ja. Laura, vad säger du? Ska vi dela på en flaska huset, kanske? Nej, jag skulle inte tro det. Jag beställer aldrig huset. Fast det gör du ju. Ja, jag tar gärna ett glas husets röda då, tack. Jag är lite inne på den här melottdruvan, men samtidigt vill man ha någonting lite kraftigare, lite rundare. Sen har vi den här 2006 från Loiridalen. Du menar Loiredalen? Jag tar ett glas Grenäs. Ja, tack. Varsågod, du har blivit kunnig på sistone. Jag var ju på semester i vindistrikten i Frankrike och efter det har det blivit svårt att acceptera de här enklare vinerna som Cabernet Sauvignon och då kan man lika gärna dricka en Chablis. Du var i Frankrike en helg, va? En lång helg. Då ska vi se. Varsågod. Ja, den är bra. Den är bra. Fint. Vill ni provsmaka ert vin också? Det där var det alkoholfria. Ja.